Välkommen till en ny film. Idag kör vi del 2 i skördarserien. Jag kommer gå igenom lite invändiga grejer i skördaren. Knappar, spakar, datorn, klave. Och så kommer vi köra lite drönarvideor samtidigt som jag visar hur knapparna fungerar. Så här ser det ut i min skördarhytt. Alla Komatsu-hytter är likadana, så att det ser väl ungefär likadant ut. Här är då stolen. Det är ju luftstyrt och höjt och det går ju åt alla håll och kanter. De här kan man ju ställa in precis som man vill ha det. Jag har en liten speciell körstil. Jag sitter ju ganska tajt så här. Jag vet inte varför, men så gör jag i alla fall. Har även byggt om den här spaken. Här i styrningen. Styrmaskin så att jag kan sitta och styra så här med lillfingret. Bra grej. Tips. Ja, men det är väl egentligen det. Med knappar och spakar. Vi kommer gå igenom och visa hur jag har dem inställda. Här bak har vi klaven som jag berättade om. Det är den du går ut och mäter träden med för att kalibrera aggregat och verklighet. Dator där fram. Där ser du både karta och kapteringsinformation. Du kan göra alla inställningar på maskin och sånt. Så att det är som hjärtat eller hjärnan i maskin. Jag har ju satt in en matta här. Och även byggt en skolåda. Som håller vattentätt. Så man ställer skorna där så slipper man ha vatten i hela hytten. Och så är det golvvärme här under så att det är ju lyxigt. Varmt och fint på vintern. Sen här bak har vi en matlådevärmare. Det är en liten ugn man kan stoppa in en plåtlåda i. Används väl inte jätteofta. Försöker äta i kojan så ofta det går. Det är lite mer trivsamt. Ja, det är väl det. Ja, då hoppar vi in så ska vi börja visa hur datorn fungerar. För att styra musknappen så kan man antingen använda tangentbordet. Eller klicka in dataknapp här så kan du styra den här. Det här är väl det vanligaste när man bara ska snabbgöra något medan man kör. Sen när man ska lägga in ett objekt till exempel eller något, då kan man ta fram tangentbordet. Då. Här har vi då Komatsus program, Maxi XT. Det är ju själva styrprogrammet för aptering och för maskindata liksom. Här har man information om hur lång tid man har huggit, effektiv genomtid, hur många stam i timmen, kubik i timmen, liter i timmen, motortimmar och när man tar rast och sånt. Då klickar man i och väljer vad man har gjort. Så fort maskinen har stått still mer än 5 minuter så blir det ett avbrott här då. Och då börjar den här stoppknappen räkna. Och då kan man klicka i vad man har gjort. Till exempel skötsel, kontrollkalibrering, byta kedja, reparation, aggregat, hydraulik, slang till exempel. Så då kan man... Då väljer man helt enkelt här vad man har gjort för att kunna få bra uppföljning. Här har vi första sidan. Man ser bara allmän information. Hur mycket hytten lutar. Väldigt sällan man är inne här utan det är oftast här man är inne. Och här ser du då. Ja, nu kom det fram. Nu har vi stått still här i mer än 5 minuter. Så får man välja vad man har gjort. Det här är ju ofta sidan man är inne på. Vi kommer visa mer här sen när vi kör aggregatet. Men här kommer det då stå vilket träd det är. Här står det vilken produkt det är. Alltså till exempel timmer eller massa. Här visar den längden som den vill göra. Här visar den aktuell diameter och aktuell längd. Vi går vidare till administration, objekt. Det är här man väljer vilket objekt man är på. Så för varje gallring eller slutavverkning vi far till så har den ett eget nummer och ett eget namn. Och sen finns det ju en prislista för varje trädsortiment och här är alla produkter för det träslaget. Så till exempel på tall här så har vi talltimmer, produktmatris. Då har du alla diameterklasser här. Och så har du alla längdklasser här. Och sen är det inlagt lite olika priser här då, så att skördaren ska välja och aptera trädet så att markägaren eller skogsägaren tjänar så bra som möjligt. Och den här uppdateras ju ganska ofta då mot för att stämma för det sågarna vill ha. Så det är ganska avancerat. Ganska avancerat system för att hela tiden maximera virkesvärdet. Kalibrering. Här har vi den här klaven jag pratade om. Då när du hugger ett träd så sparas de här. Och så kan du
Gå ut och mäta träd och använda klaven. Och så kollar du hur det stämmer mot verkligheten. Vi kommer köra ett eget avsnitt för det. Vi hinner inte med i det här avsnittet. Jag vet att jag sa det i första delen, men vi tar ett eget avsnitt vad gäller klavning. Här har vi maskin. Då har vi lite olika inställningsmöjligheter här. Samma på aggregat. Det finns en himla massa olika grejer att ställa in. Här har vi då till exempel spakar och knappar. Då väljer man här vilket läge aggregatet är i. Och så väljer du vad den knappen ska betyda. Så det här är alltså helt personligt. Så du kan göra varje knapp, kan du välja exakt vad det ska göra för något. Så man kan inte bara hoppa in och köra på någon annans användare. För då har du ingen aning om vad knapparna gör. Så det är även ganska avancerat det här. Ja, det är väl en basic variant av deras program. Sen har vi kartprogrammet här då. Det här är SCA:s egna kartprogram. Det är det vi kör med. Då får man fram lite allmän information om objektet om man klickar här då. Nu ska vi inte göra det. Men då får man fram lite information om vad trakten innehåller och hur det kan se ut. Du får förslag på basväg som planerarna har gjort. Viktig information, till exempel här en stig. Då kan man klicka där och se om det är något speciellt med den. Stig. Huvudbasstråk. Överfart, kavling. Ja, man får den informationen man behöver helt enkelt. Sen väljer man här då vilken prick man kör i. Beroende på vilken väg man är inne på. Kör jag en basväg så har jag rött. Kör jag en stickväg så är gult. Slinger har jag grått. Då vet Alexander i skotaren vilken väg det är han är på och vad han ska göra. Det var väl en liten snabb visit i datorn. Så nu ska vi starta drönaren och visa hur jag har mina knappar inställda och vad spakarna gör för något. Här har vi en liten panel för att komma igång. Här startar man maskin. Huvudström av och på. Värmare av och på, alltså dieselvärmare. Här har vi elektrisk framruta, golvvärme, kontrollpanel för värme, kyla, AC med mera. Här är om man har vägläge, om du ska larva fort på en väg eller hjula fort på en väg så kan man ha i den. Här är för att svänga maskin, om du inte vill köra med den här. Det är som en liten miniratt om du kör på väg. Ingenting jag någonsin har använt. Nödstopp, om det händer någonting slår man till den, allt dör. P-out, och det är om stegarna ska fara in och ut av sig själv när man klickar i förare närvarande. Det här är alltså, när jag öppnar dörren så blir den här röd då. Så att när den här är röd, så då kan ingenting hända. Då kan man byta kedja och sånt till exempel. Men för att vara på sin säkra sida är det bra att maskinen är avstängd. Så vi startar maskin här då. Klicka en gång. Starta. Och nu om jag rör på spakarna så händer ingenting. Det är för att den här är röd. Så om jag klickar den nu så är den grön. Då åker alla stegar in av sig själv. Vi kan stänga av fläkten. Och nu går alltså att köra maskinen. Så vi börjar väl lite enkelt med spakarna. Kan ni ut så lite. Då till att börja med så brukar jag börja med att klicka på arbetsvarv. Så, då ökas motorvarven så att den orkar mer helt enkelt. Sen klickar man på det här A1. Det är ju att hytten nivellerar av sig själv. Man kan även använda den här spaken. Och då kör du hytten så här av dig själv. Det är väldigt sällan man gör. Men jag kommer visa i gallringsfilmen ett exempel när man kan göra det. Men den är alltid på auto i princip. Här har man vindrutetorkare, vindrutespolare. De här kan man välja själv. Jag har att man nollställer längden här. Stolsbrytare för att kunna snurra stolen. Diff fram. Diff på alla hjul. Köra ut svärdet manuellt. Gör jag där. Om det har fastnat eller någonting. Här har jag. Jag vet inte vad jag har här. Här är nedre kniven ut. Om du bara vill köra den.
De här knapparna är ju inte så mycket. Det är ju dataknappen då, som jag sa, för att kunna köra musen. Okej, okay, enter, godkänn, vad man nu vill kalla det. Här kan du muta stereon. Om du vill ha tyst, om någon ringer, kan du klicka här. Här har vi sugväll, kallar jag det. Det suger in hydraulolja om det har gått en slang. Vakuumpump kan man även säga. Farthållare. Om du vill köra länge efter en väg så kan det vara skönt. Då slipper du gasa här. Hög- och lågväxel. Om du vill släppa på midjelåset. Där, manuellt. Här har jag olika trädval. Jag har tall, gran, löv, kontorta. Om man har råkat klicka i fel så kan man ändra här då. Här har vi arbetsbelysning. Och då kan du ju ställa i datorn vilka lampor som ska tändas vid vilket klick. Nu har jag bara ett läge. On off. Innebelysning, tuta, blinkers höger vänster. Framåt, neutral, bakåt. Arbetsvarv som jag sa. Här har vi ett ekoläge på arbetsvarven. Då har man lite lägre arbetsvarv. Varför man nu skulle vilja ha det, men... Här har vi arbetsvarv auto. Då är det att du kan styra varvet med pedalen. Annars är det bara ett fast arbetsvarv, hur mycket du än gasar. Här styr man inchen. Ni ser de här gröna prickarna ändras. Det beror på hur snabbt jag vill köra. Man kan säga att det är som en växel. Har jag här på 30-40 så går det ganska sakta när jag trycker på gasen. Har jag på 100 går det väldigt fort. Jag brukar ha ganska sakta när jag kör i skogen. Cirka 40. Ja, det var väl lite snabbt om knapparna. Sen har vi även... Jag kan göra så här. Ja, vi kan börja med spakarna. Höger spaken mot sig. Det är som på nästan vilken maskin som helst. Man lyfter bommen. Och framåt så sänker man bommen. Om du kör den i sidled så svänger du runt aggregatet. Här är en grej med skördaren. Som ni nu ser på dröjan av filmen så kan man ju inte svänga aggregatet hela vägen runt. För då hade jag knäckt de här slangarna. Det är inte som på en skoter att du kan snurra fria varv. Utan man får tänka till där och alltid köra tillbaka samma håll. Flerträdsarmarna har jag manuellt på de här knapparna. Kör aldrig manuellt där, utan det är ju när du kapar ett träd så här. Så öppnas de av sig själv. Vill man av någon anledning köra manuellt så gör du det här. Och det jag då pratade om tidigare med slangarna, det är att om du har tagit ett träd och öppnat så här. Och så gör du någonting så kan du råka stänga så att de här far in. Så här och fastnar inne. Och då kan du råka hissa under slangarna. Så det får man passa sig för. Vanligt fel, speciellt när man är ny och när det är lite brant. För då blir det mer lutning. Här har vi vänsterspaken. När du kör den framåt så far den framåt. Stickan mot dig, kommer den mot dig. Och så har du maskin, vänster, höger. Eller maskin, hela kran och hytten egentligen. Och här har vi då att man svänger maskin i midjan. Så då, och det var ju då jag hade byggt om den här. Så då kan jag sitta så här med lillfingret medans jag håller i spaken. Det är lite svårt annars att komma åt. Sen kan jag klicka i rödknappen så kan jag dra de här mot mig. Vet inte om det syns. På varje spak sitter det då fem knappar. Då kan du välja att ha ett eget kommando. Eller du har ett eget kommando för varje knapp. Men du kan även ha så att om du klickar långsamt gör den en grej. Klickar du snabbt en grej, dubbelklick en grej, vanligt klick en grej. Det är ingenting jag kör med, utan jag har bara en funktion per knapp. Dock så är det olika vilket läge aggregatet är. Nu när aggregatet är nedtiltat så kan du välja träslag här. Klickar jag på den så blir det gran på datorn. Men skulle aggregatet vara upptiltat, då kallas det att det är, då är det i trädläge. Då har du redan valt ett träslag. Så klickar jag då på det så ändrar det produkt. Då blir det massa om jag klickar på den. Timmer om jag klickar där. Så att då är det liksom, knappen betyder olika grejer beroende på vilket läge aggregatet är.
Men här är då översta knappen, näst översta mitten och så vidare. Ser likadant ut här på vänstra spaken. Så att översta, mitten, och den är lite förhöjd då, så man ska känna vart man är någonstans. Så att jag höjer tillbaka de här och så visar jag vad varje knapp är. Om jag då börjar på vänstra spaken, översta knappen, så har jag manuell kap. Då kan jag kapa så här. Själv, beroende på hur länge jag håller in, så är den ute. Sen näst överst på vänstersidan har jag att du kör matavalserna. Du matar alltså framåt. Och näst underst har jag att man matar bakåt. Så det är om du manuell kör dem. Sen på mittenknappen här på vänstersidan så har jag ner tilt. Då tiltar man ner aggregatet. Längst ner har jag... Ja du, vad har jag där? Jag har aggregatstäng. Ni ser, jag stänger knivarna. Så att det är väl egentligen den sidan. Här har jag inga kommandon, utan här betyder knapparna alltid samma sak vilket läge aggregatet än är i. Då går vi till högerspaken. Längst upp har jag stäng matavalsar. Då stänger jag bara matavalsarna och öppnar knivarna. Det kallas pulsöppning. Om du kör mot ett träd och så är det mycket grova grenar och sånt, då kan du småklicka på den. Så öppna knivarna lite grann så aggregatet får mer fart. Det är pulsöppning. Näst överst har jag då löv när aggregatet är nedtiltat. Då väljer jag löv. Så innan jag tar ett träd så klickar jag där om det är en björk till exempel. Och samma sak på mittenknappen som jag sa tidigare, där har jag gran. Så då innan jag kapar trädet så klickar jag där om det är en gran. Då vet den att det är en gran. Och har jag kapat träd så jag har det aggregatet och klickar där så blir det massa ved. Näst längst ner har jag motsats till den övre. Då stänger jag bara knivarna. Det kan vara bra om du kommer till ett träd där det är tajt. Då kan du bara stänga knivarna. Kapa och dra bort. Och sen stänger man hela aggregatet då. Längst ner har jag modul. Då väljer jag vilken modul jag vill ha på timret. Så att då kan jag ändra längden. Då kör jag, om det till exempel är en krök. Den vill ha den enligt prislistan visat tidigare. 4,5 meter säger vi. Och så ser jag att den har en liten krök vid 4 meter. Då matar jag manuellt med de här knapparna på vänstersidan. Så att jag ställer mig precis innan kröken. Och så klickar jag den här knappen längst ner då. Då väljer jag att den ska göra ett kap där så nära som möjligt i en timmeklass. Så då kanske den backar till 3,90 säger vi, om det råkar vara en längd. Och så kapar jag där. Då har jag alltså kunnat få en timmer ändå, fast den hade en krök. Så det är en knapp man använder väldigt ofta för att maximera virkesvärdet. Så nu har ni fått sett lite snabbt bara vad alla knappar och spakar gör. Och då för att få liksom flyt i körningen så måste man ju då använda dem samtidigt liksom. Vi kan även köra vippan här, det är ju utskjut. Klickar den uppåt så far det ut. Neråt så far det in. På den här sidan så kallas det automatiken. Uppåt så öppnar du knivarna. Om vi stänger så här, då öppnar du knivarna. Och sen tiltar den upp. Så det, du öppnar allting och tiltar upp. Och kör du neråt, alltså gripstäng kallas det, så är det automatiken. Då gör den det du den tror att du vill göra. Så det beror på vilket läge du är. Men om du har så här upptiltat och allt öppet, och så kommer du mot ett träd, och så väljer vi att det är en gran, och så stänger du, då stänger den först, sen nästa gång du klickar så kapar den, och så sen då tiltar du ner, och så när du har tiltat ner och klickar, då börjar den mata. Sen stannar den vid en modul och så kapar den nästa gång du klickar. Så går allting som tänkt så är det mest den här man ska kunna köra hela tiden. Och sen om det är någonting som inte stämmer, då får man manuellt köra den funktionen. Så grunden i det hela är att man nästan bara ska kunna köra med automatiken. Sen har vi även lite pedaler. Här är broms.
helt jättekonstigt att den ens finns. Den här är ingenting man behöver använda. Den bromsar av sig själv. Så fort du släpper gasen så stannar den ju. Och här väljer du vilken växel du vill ha. Så när du har klickat i till exempel framåt här på vänsterpaletten. Vill du då backa, då kör man framåt så här. Vill man då backa så klickar jag på den och så sen gasen igen. Så att den här vänsterfoten är även någonting jag använder hela tiden. För jag kör fram och tillbaka så här hela tiden. Ja, det var lite kort inifrån. Det går ju att säga mycket mer detaljer. Men det här var som en övergripande genomgång över hur jag har mina knappar inställda. Tack för att ni kikade. Hoppas att ni har lärt er lite grann om hur det ser ut inne i en skördare. Hur datorn fungerar, knappar och spakar. Kanske intressant att se hur jag har dem inställda. Tack för att ni har kollat. Och sen är det ju så också att det här med stubbarna är ju då viktigt. Och när det ser ut så här att vägen är här borta så är det en plogkant. Och då är det ju väldigt svårt, nästan omöjligt att få ner stubbhöjden. Så på träden närmast vägen så här så kommer det bli höga stubbar.